musikens politiska inflytande genom tiderna. Cyril Scotts musikhistoria. Cyril Scott var en brittisk tonsättare som dog 1970, 91 år gammal. Han var mångsysslare och oerhört produktiv. Han gjorde cirka 400 kompositioner inom alla former, inklusive operor och symfonier, men var även aktiv som okkultist och författare. Han skrev även en musikhistoria och den egentliga titeln på hans bok är Musikens hemliga inflytande genom tiderna. Den är kvasivetenskaplig men bitvis mycket intressant. Han diskuterar först musikalitetens egentliga väsen innan han tar upp det enligt honom viktigaste musikaliska mästarna och deras indirekta inflytande på sin tid och framtiden. Han är inte helt snäll mot Händel som man ger skulden för den viktorianska stelheten, medan han i högre grad gör Bach, Beethoven, Mendelssohn, Chopin och Schumann rättvisa, i synnerhet Beethoven och Chopin, men den som han överraskande nog lyfter fram i mer positiv dagar än kanske någon annan musiker är César Franck. Han behandlar även Wagner, Richard Strauss, Debussy, Ravel, Skriabin och Mussorgsky, medan Tchaikovsky, Grieg och Delius blir tämligen ytligt förbegångna, medan det dock behandlas i motsats till Haydn, Mozart, Schubert, Brahms, Berlioz, Weber och Reger, som egentligen bara får sina namn nämnda i förbifarten. Hypermodernismen med dess konsekvent destruktiva dissonanser, Schönberg, Stravinsky och Bartok, är han förvånansvärt fördragsam mot medan han resolut avrättar jazzen så som det mest vulgariserande, förnedrande och barbariserande elementet i hela musikhistorien. Ett geni som Gershwin blir aldrig nämnt och inte heller Sibelius, Rachmaninov, Smetana, Dvořák, Rossini, Verdi, Puccini, Gluck, Bruckner, Mahler, Elgar, Vaughan Williams, Manuel de Falla eller Charles Gounod. Först därefter går han över till den egentliga musikhistorien och börjar då med Indien för att sedan gå över till Egypten och antikens Grekland. Det intressanta med hans observation är att han ser ett direkt samband mellan vad som händer inom musiken och vad som händer i världen. Så att han ser musiken som världens och historiens omedelbara spegel. Han menar rent av att man tidigare i musiken kan skönja världens kommande historiska utveckling då musiken mera omedelbart återspeglar vad som händer inom människan än vad världshistorien hinner göra. Sålunda menar han att de båda världskrigen med den tyska nationalismens apoteos redan kommer till uttryck hos Wagner och att hela 1900-talets totala moraliska nedgång och estetiska undergång redan i atonaliteten före det första världskriget och i jazzen har hunnit etablera sig. Man kan då fråga sig om musiken påverkat historien eller om musiken bara givit uttryck för historien före historien själv. Cyril Scott menar att det är musiken som hemligen påverkat och styrt hela världshistorien. En annan höjdpunkt i hans framställning utom César Franck är hans kapitel om den grekiska musiken. Han menar att grekerna var de första som försökte idealisera människan genom konsten och att denna idé uppbar hela antikens civilisation och gjorde den så framgångsrik. Citat: även om det är omöjligt för människor att vara sådana som Zeuxis avbildade dem, så är det bättre att han målar dem just så, ty föregångsexemplet bör vara bättre än vad det är ett föregångsexempel för. Aristoteles. Denna teori, menar Cyril Scott, ger nyckeln till hela den antika grekiska livsuppfattningen med dess strävan efter att låta litteraturen, konsten, filosofin och musiken
ge uttryck åt önskvärda och nyttiga ideal för människan att sträva efter, så att konsten och den skapande konstruktiva förmågan blir hela livets ledstjärna. Den romerska musiken, menar han sedan, att fuskar bort alla ideal med att den används som militärmusik. Därefter räddas musiken och hela västerlandets andliga odling av den gregorianska sången. Uppfinningen av polyfonin ger han Guido av Arezzo, född 990, äran för, medan Europa även ser sina första renässansmorgonstrålar genom minne- och trubadursången. Därefter exploderar kulturen genom Orlando di Lasso, Palestrina och Monteverdi, medan han ignorerar Schütz, men höjer Purcell till skyarna. Därmed är vi tillbaka vid bokens början. Händel är klippan som Cyril Scott både utgår ifrån och slutar vid. Han menar alltså att Händels betydelse inom sin musik är oerhörd för hela den fortsatta brittiska utvecklingen med världsherravälde och handelsmonopol på världshaven, som om Händels absoluta formsinne för melodik och dramatik i oansastlig kontrapunktisk bearbetning kom att innebära något av en etisk och harmonisk ryggrad för Storbritanniens utveckling, tills 1900-talet kom med sin barbariska urartning, främst utmärkt genom Wagners storvunna chauvinism och antisemitism. Beethovens betydelse blev av helt motsatt slag, och det finns knappast någon regering någonstans som inte lyft fram Beethoven som inspirationskälla och dynamiskt kraftcentrum för mobilisering av extraordinära krafter och ansträngningar. Här måste det lyftas fram att England genom BBC använde sig av Beethovens inledning till den femte symfonin som inledning till sina utsändningar varje dag under hela det andra världskriget, medan Tyskland inte gjorde det. Det ville bara spela Wagner. Låt oss då syna denna Wagner i sömmarna. Han har benämnts som världens mest omskrivna man i modern tid efter Napoleon. Och det är inte omöjligt, då han alltid varit extremt diskutabel, i synnerhet som något av en husgud hos nazisterna som upphöjde honom över alla andra kompositörer, som Hitler dyrkade från början som en annan gud i Valhalla. En som stod Wagner nära var dirigenten Hans von Bülow, som dyrkade honom och gjorde allt för hans musik. Utan honom hade aldrig Tristan och Isolde kommit till stånd, medan Wagner som tack tog ifrån honom hans hustru och gjorde tre barn med henne. Franz Liszts dotter Cosima von Bülow, sedermera Cosima Wagner. Här följer en postum intervju med denna Hans von Bülow och hans ställningar i ämnet. Denna postuma intervju har skrivits i tanken att en bedragen äkta man har rätt att försvara sig även om det inte måste bli förrän långt efter hans död. Jag vet, det heter De mortuis nil nisi bene, säg ingenting ont om det döda, men jag måste i detta fall säga motsatsen. När någon är död måste sanningen om honom komma ut, för annars riskerar den att aldrig komma ut, och då gör man den döde en orättvisa. Så mycket är jag skyldig min nära vän, kollega och välgörare att jag måste få göra honom rättvisa. Och har jag inte rätt att få vara uppriktig? Vem kan hindra mig? Ingen kan hindra mig. Men jag är fullt medveten om att om det kom ut vad jag har att säga om honom skulle jag nog bli lynchad. Dock har även andra vågat säga några sanningens ord om honom. I bästa fall har det inte skrätt orden, och jag tänker då främst på den fullständigt ärlige Leo Tolstoy. Vad skrev Leo Tolstoy om honom? Han vågade driva mig med honom, och det på ett ganska tokroligt sätt som man bara måste skratta åt, även om så kallade seriösa anhängare måste se det som rena blasfemin. Det är det som är problemet. Han skapade en kult omkring sig själv som blev närmast till en religion, vilket gjorde många av hans anhängare till rena fanatiker.
Några genomskådade honom. Jag var kanske den första, men lyckligtvis inte den sista. Och jag hade om någon anledning. Han var fullkomligt hänsynslös i sina relationer och det gick ut över hans närmaste. Främst de som verkligen uppskattade honom och beundrade hans geni. Men genialitet kan vara verkligt farlig när den inte från början är galen. Vanligen slår den över i galenskap, men det märks i regel inte förrän när det är för sent och det har blivit oreparerbara skador. Ingen kan förneka hans geni. Jag hyllade det och dyrkade det från början och var hans närmaste anhängare. Jag kunde göra allt för honom och gjorde allt för honom. Och så tog han min hustru ifrån mig. Det förstörde allt. Jag kom över det, men det tog många år. När det begavs ville jag omedelbart duellera med honom på liv och död. Men arbetet hindrade mig. Vi måste ju båda fortsätta utveckla verksamheten. I synnerhet som den just då nådde sin högsta höjdpunkt. Vem som helst annars hade jag mördat för att ha tagit min hustru ifrån mig. Men Wagner kunde jag inte mörda för musikens skull. Jag betraktar det ännu idag som mitt livs högsta ära att ha fått genomföra och dirigera Tristan och Isolde. Jag betraktade operan omedelbart som en lika stor höjdpunkt i musikhistorien som Händels Messias, Bachs H-mollmässa och Beethovens nionde symfoni. Den är ett oöverträffbart mästerverk och den har aldrig sjunkit i min aktning vad han än gjorde. Jag tror inte att någon dirigent har betytt mera för hans musik än ni och ingen betydde mera för hans karriär än kung Ludvig. Och för det förtrampade han er båda två. Ni blev hans värsta offer. Tala inte om det. Märkte ni inte när er hustru bedrog er? Jag märkte att hon gled ifrån mig. Jag märkte att hon förändrades i karaktären. Hon blev som förtrollad och bergtagen. Det var som om man hypnotiserade henne. Hon blev en annan människa som jag inte längre kände. Franz Liszt var ju hennes far och blev lika illa berörd som jag. Även han hotade sig upp bekantskapen med honom, men han liksom så många andra smalt inför den alltid genialiska understundom underbara musiken. Han förlät Wagner för musikens skull, liksom jag också med tiden måste överse med Wagner för musikens skull. Men jag måste fråga mig, varför blev han sådan? Steg musiken honom åt huvudet? Blev han storhetsvansinnig och tog för givet att han kunde sätta sig över alla andra och bortse från alla mänskliga hänsyn? Ingen betydande musiker före honom blev lika odräglig. Beethoven hade tendenser, men han var handikappad och blev aldrig omänsklig. Tvärtom, lidandet förädlade honom. Wagner var den första omänskliga världskompositören och jag fruktar att han inte blir den sista. Jag ser sådana tendenser även hos andra. De blir förblindade av musiken, de förlorar det rätta verklighetsperspektivet, de förlorar all distans och det värsta är att det påverkar andra i samma riktning. Deras inflytande kan bli ödesdigert. Redan Goethe varnade för den rusiga tyska nationalismen när den började uppträda efter Napoleons fall och sa det rent ut att nationalism utgjorde en samhällsfara för hela världen då den bara måste skena iväg i okontrollerat vansinne. Samtidigt var Goethe inte helt oskyldig själv. Även han hade en tendens att göra kvinnor till sina offer och han var ju god vän med Wagners naturliga far och hade inflytande över honom. Han upptäckte de stora dramatiska möjligheterna i Nibelungens sagan men gjorde ingenting åt det. Han kanske såg riskerna med detta primitiva dramas frestelser till extrema överdrifter. Vilka alla extrema överdrifter Wagner aldrig skämdes för att driva till sitt yttersta. Han utnyttjade denna primitiva urkunds potentiella möjligheter till att ägga hela det tyska folket till övermod. Egentligen handlar Wagners hela liv bara om hybris,
vilket alltid är riskabelt, som en oförneklig osundhet. Men samtidigt ligger just den osundheten i öppen dagar i alla Wagners verk från början. Vad antyder ni? Han vet inte vad han skriver. Han har ingen självkritik. Han bara öser på utan att betänka sig. Han inser inte att allt vad han skriver bara är pekoralt nonsens. Nästan alla hans operor är orimligt långa in till uthärdlighet, genom att det mest bara består av transportsträckor där de stackars sångarna får stå och skrika sina oändliga monologer utan att komma någonstans, medan publiken bara får träsmak i änden och somnar bort. Det har skrivits att upplevandet av en Wagner-opera är mera ett uthållighetsprov som driver människans förmåga att uthärda till det yttersta än någon musikalisk njutning. Och om man betraktar Ringen-operorna sakligt, kan det finnas något mera absurt i operaväg. Det var det som Leo Tolstoj påtalade i sin essä när han utsattes för en Wagner-opera och måste bevittna hur en halvnaken tjockis hela tiden sprang omkring och mest bara hojtade hej ho, hej ho, jo hej, hallå, hoj, hoj, hej, hej och annat sådant, för att inte tala om valkyriorna som ju ska föreställa hoppandes från klippa till klippa allt medan de sjunger tolla ho, tolla ho, tally ho i ett oändligt hojtande, nästan som jopp hej di, jopp hej da, eller jodlade från Tyrolen. Till och med sjömanskörerna i Flygande hållnade sjunger ju mest bara oh hej, hej, oh hej, oh hej genom hela operan. Hans första riktigt genialiska opera för övrigt, men texten är för erbarmlig. Han kunde inte skriva. Han är genialisk som kompositör, men erbarmlig som diktare. Och det vägrade han någonsin inse själv. Han bara fortsatte köra på i blindo som en besatt, som om han tog för givet att allt vad han producerade måste vara lika gudomligt som han själv. Av någon anledning får hans musik mig alltid att längta efter Mendelssohn och Brahms. Men låg inte hans styrka just i hans konsekventa självförhävelse, att han aldrig kunde se tillbaka och erkänna sina fel, vilket alltid fick honom att hålla på obehindrat utan att någonsin behöva stanna och reflektera över vad han egentligen höll på med? Det var kanske hans smala lycka att han aldrig insåg hur löjlig han i själva verket var. Flygande holländaren är en lysande opera. Det erkände genast Mendelssohn från början. Men vad är det för en fjantig intrig? Holländaren är fördömd och dömd till evig ofrid att aldrig få komma fram eller i hamn och tror att bara en oskyldig dam kan rädda honom genom sin självuppoffring och oskuld, och så förlorar sig operan i denna schmaltzhistoria. Och har det någonsin funnits en löjligare operafigur än den stackars Siegfried? Han är löjlig redan i urkunderna, en stackars tafatt dräng och tiggarlärling i paltor och ett primitivt malitet djurskinn som enda klädsel med sitt löjliga jägarhorn som han blåser i ibland. Han rantar omkring som en klumpig och förståndshandikappad byfåne i slavtjänst hos en elak och girig dvärg som bara utnyttjar honom utan att han förstår det i sin enfaldiga dumhet. Och han skulle vara en hjälte för hela den germanska rasen. Han är ju ingenting annat än en intelligensbefriad, töntig klåpare som bara klantar till det hela tiden. I sin totala brist på intelligens begår han ständigt katastrofala misstag, och Wagners astronomiska heroisering av honom blir bara ett bombastiskt fiasko, som en jättekuliss som rasar mitt under föreställningen. Kom sedan och påstå att Wagner var en lika gudabenådad diktare som kompositör. Han må ha varit genialisk som kompositör, men som diktare blev han aldrig mer än en erbarmlig klåpare.
och han tog sig själv och sin diktning så på allvar att han menade sig ha fullgoda skäl till att göra världens mest långtråkiga och bombastiska sagooperor av dem. För det är bara sagooperor som Hans och Greta, utan någon realism alls, när dramatiken drunknar i alla de meningslösa transportsträckorna som bara blir pinsamma i längden, särskilt när Våtan ska till att uppträda, en enfaldig enögd gammal gubbe med långt skägg och oändliga urtråkiga haranger som en sorts patetisk karikatyr på Gudfader, som ju traditionellt har avbildats just som en lastgammal gubbe med långt vitt hår och skägg, som det finska nationaleposets Väinämöinen, en annan gammal urmodig superauktoritet som bara hugger i sten hela tiden. Nej, bevare mig väl och hela Tyskland för den från början elefantiasis angripna Wagner-kulten. Tyskland har aldrig sett något sjukare. Det insåg redan Nietzsche, som ändå var musikalisk och började som hängiven Wagner-beundrare, precis som jag. Även Verdi beundrade Wagner. Där har vi en annan kontrast. Verdi beundrade Wagner, men Wagner föraktade Verdi för, som han kallade det, hans manege-musik, som han menade hörde hemma på cirkusar. Men folk gnolar på Verdi-melodier överallt i alla länder. Han gick alltid hem hos det enklaste folk. Men hör du någonsin någon humma på en Wagner-melodi? Nej, för det finns inga. Han kör bara med sina ledmotiv som han känner igen när det ständigt återupprepas genom operorna. Han kunde göra klatschiga marscher, men han kunde aldrig komponera en verklig melodi. Han tog konsekvent avstånd från allt vad arior heter för att istället ösa på med fulla mastodontorkestras massiva batteri som omöjliggjorde någon mänsklig stämma utom ylanden, hojtanden, galskrik, tjutanden och vrål. Wagner kan inte sjungas, han kan bara vrålas, vilket alla stackars solister bittet har fått erfara. I regel ger det upp från början och ytterst få överlever. Redan Goethe kunde vara omänsklig, men Wagner utvecklar omänskligheten till en groteskt makaber sport av bara överdrifter, som om han ville driva hela mänskligheten vansinnig genom mental hjärntvätt och strapatsering. Vad är det för roligt med det? Låt oss hålla oss till det roliga. Karikatyrtecknarna upphörde aldrig att ha roligt åt Wagner, särskilt under den tiden då hans svek mot kung Ludvig den andra och sina bästa vänner, jag själv och Franz Liszt, kom ut i dagen. Då grillades Wagner. Man belyste hans skrytsamma hem med dess rosa tapeter som fick det att likna en lyxbordell, där Wagner höll hov som bordellmamman Fru Fru Wagner med rosor i håret och fläskiga valkyrior som utbjudna läckerheter åt diverse Wagner-trogna slavar utrustade med bevingade hjälmar som kännemärke på deras behörighet. Även jag karikerades, men aldrig som bedragen äkta man, bara som fantomdirigent. Man respekterade mina hord i pannan, men man respekterade inte den stackars bedragne kungen, vars ideal hänsynslöst släkts av Wagners vänsterprassel, med den skandalisering av kungen som gjort allt för honom som detta innebar. Och Cosima Liszt skämdes aldrig, men står ännu upprätt som Wagners främsta förkämpe och håller på att bli den värsta skräcködlan i Tyskland. Det sägs redan om henne att det fanns bara en mera vedervärdig person i Tyskland än Wagner, och det var Cosima Wagner. Som min hustru var hon åtminstone respektabel. Hans von Bülow var utan tvekan sin tids ledande dirigent. Han inte bara gjorde allt för Wagners musik, men även för andras, främst Brahms och Tchaikovsky, vars första pianokonsert han var den första att framföra i Europa och dessutom som dess pianosolist. Han var dirigent för Berliner Philharmonikerna under den sista delen av sitt liv, men var pianist och dirigent från början och fenomenal,
genom att han i regel dirigerade och spelade allting utan till. Han var den första som omfattade alla Beethovens 32 pianosonater som han spelade utan till. Han hade studerat för Franz Liszt. Han var den första som framförde dennes pianosonat i H-moll utan till. Han gifte sig med hans dotter Cosima vid 27 års ålder. Och de fick två döttrar innan hon föll för den 24 år äldre Richard Wagner. Hans von Bülow vägrade i det längsta gå med på skilsmässa, fastän han var väl medveten om hennes otrohet från början, men gick till slut med på det när hon fick sitt tredje barn med Wagner. Den sedermera homosexuelle sonen Siegfried. En annan som inte var en odelad dyrkare och beundrare av Wagner var Friedrich Nietzsche, som faktiskt var musiker från början och en hängiven lärjunge till Wagner, men som sedan tog kritiskt avstånd från honom. Dietrich Fischer-Dieskau har skrivit en bok om deras relation som försöker gå till botten i ämnet. Denna tyska baritonsångare, född 1925, var genom sin varma inlevelse och sin dramatiska gestaltningsförmåga utan tvekan en av vår tids allra främsta. Han har även verkat som dirigent och författare, och endast genom ett långt aktivt liv inom musiken kan man väl gå till rätta med ett sådant ämne som vänskapen och fiendskapen mellan Richard Wagner och Friedrich Nietzsche. Det är få som vet att Nietzsche började som musiker. Han komponerade själv, och de tre han satte högst var Händel, Beethoven och Schumann tills han kom i kontakt med Wagner. Han var 31 år yngre än Wagner, men ändå blev deras vänskap ytterst hjärtlig och nära till att börja med. Först med åren började Nietzsche finna mer och mer hos Wagner att ta avstånd från, men brytningen blir total först efter 10 år i samband med invigningen av operan i Bayreuth 1876. Det som Nietzsche inte kan förlåta Wagner är hans prostitution. Nietzsche menar att Wagner säljer sig för pengar åt massorna, åt sin hustru Cosimas fanatiska antisemitism, åt kulten om sig själv baserad på lögner och åt den billiga och låga smakriktning som leder musiken ner i förfall, dekadens och undergång. Nietzsche menar att Wagner har svikit det enda rätta idealet som är skönheten, och han har fullkomligt rätt. Wagner och sin sida kunde aldrig förlåta Nietzsche hans svek och förräderi. Brände till att börja med alla ovärderliga brev han fått av Nietzsche 1878 och förklarade sedan för Nietzsches läkare att anledningen till Nietzsches skrala hälsa och ständiga huvudvärk var dennes omåttliga ovana att masturbera. När Nietzsche fick veta detta av sin läkare förbättrade detta knappt förhållandet mellan Nietzsche och Wagner. Det sista som Nietzsche författar är en uppgörelse med Wagner-kulten kallad Fallet Wagner, där han konsekvent avslöjar hela Wagner-bluffen 12 år efter brytningen. Vänskapen med Wagner hade emellertid gått så djupt in i Nietzsches själ att skrivandet av denna bok kostar Nietzsche förståndet. Efter dess utgivning är han i alla fall en sinnessjuk man för resten av sitt liv, det 11 år han som 45-åring har kvar att leva. Även Dietrich Fischer-Dieskau framhåller Wagners judiska börd som något otvivelaktigt, fastän Wagner själv förnekade och förträngde det. Vad som kanske upprörde Nietzsche allra mest var att Wagner offentligt och skriftligt förnekade detta och alltså medvetet inför hela världen ljög, och detta av helt egoistisk egennytta. Bara en sådan sak som att Wagner i sitt familjevapen satt in en gam är om något en övertydlig indikation. Varför i all världen sätter man frivilligt in en gam i sitt familjevapen om man inte som tysk känner att man avlats av en far med namnet Geier?
Ludwig Geyer var en målare och skådespelare som också skrev några pjäser och var god vän med Goethe och med familjen Wagner. Efter Wagners pappas död, 6 månader efter Richards födelse, gifte sig Ludwig Geyer med änkan Wagner och blev Wagners styvfar som han höll mycket av. Mycket tyder på att han var Wagners biologiska far. Det förekom en korrespondens i ämnet som Wagner förstörde. Kanske för att Ludwig Geyer var av judisk börd. Även Cosimas antisemitism har sin naturliga förklaring. Hennes hatade styvmor, prinsessan Caroline Sein-Wittgenstein, det stora hindret mellan Franz Liszt och hans barn med Marie Dagout, var av delvis judisk börd. Att även Nietzsches syster Elisabeth gifte sig med en antisemit bidrog till Nietzsches tragik och sorg. Nietzsche tog i samma utsträckning som Goethe och Schopenhauer avstånd från tysk nationalism, medan han istället företrädde tyskhetens internationellt inriktade humanism. Med en klarsynt profets öppna ögon såg Nietzsche till sin obeskrivliga sorg hela den tyska världen, ledda av sådana självbedragare som Wagner, gå åt helvete. Det tragiska med både Nietzsche och Wagner är att nazisterna satte upp dem som sina chefsideologer utan att de själva egentligen haft de ringaste tendenser åt nationalsocialistiskt håll. I synnerhet inte Nietzsche, som tagit bestämt avstånd från Wagners rasism, medan hans syster Elisabeth efter Nietzsches död gjorde sitt bästa för att förvränga och anpassa Nietzsches filosofi till nationalsocialismen. Detta har orättvist skaffat Nietzsche dåligt rykte. Nietzsche slutade som musiker 1881 vid 37 år, mest på grund av sin ständigt försämrade syn. Efter brytningen med Wagner blev hans älsklingsopera Bizets Carmen, som han aldrig tröttnade på att se nya föreställningar av. Dietrich Fischer-Dieskaus bok är ovärderlig genom sina musikaliska och filosofiska inblickar i den tyska intellektuella utvecklingen på 1800-talet, men han menar att Wagner och Nietzsche var sin tids 2 briljantaste begåvningar. Vi är av annan mening då vi hellre håller oss till de båda helnyktra bönderna Leo Tolstoj och Giuseppe Verdi. Verdis betydelse för utvecklingen i Italien är också oerhörd genom sin dynamiska och universella genomslagskraft. Italien har aldrig haft någon riktig nationalhymn, men alla kan sjunga Verdis Vapensiero Sulali Dorate, som är de i Babylon fängslade hebreernas frihetshymn och som gjorde Verdis första stora opera Nabucco till en bestående stormsuccé. Många menar att denna innerliga frihetshymn är Italiens självklara egentliga nationalsång. Liksom Marseljäsen blev det i Frankrike, ett annat exempel på hur en enda sång kan förena ett helt land i nationell resning. Den komponerades improviserat på en enda natt av en okänd fransk officer som då inte hade annat att göra. Frankrike låg då i krig med hela Europa efter revolutionen, men denna sång, ensam, lyckades mobilisera och väcka nytt mod i alla Frankrikes kämpande krafter, varefter kriget vände till fransmännens fördel. En annan sådan sång av oöverskådlig betydelse för en politisk utveckling var partisanernas sång i Italien i kampen mot fascisterna efter kriget, Bella Ciao. Ett annat sådant exempel är Sibelius Finlandia, som Finland spelade varje dag i radion så länge det låg i försvarskrig mot Sovjetunionen, för att inte tala om Beethovens 9:e symfonis körhymn som blivit nationalhymn för hela EU. Dessa är bara några exempel på hur stor betydelse musiken kan ha rent andligt som inspiration och moralisk upprustning. Det finns många exempel, men dessa är väl det intressantaste och mest kännetecknande.